Well, it's not one. If we into the result that we will, Toronto lost at Montreal 2-1. Match more in first period. Third period, Tyler Toffoli of Brandon Gallagher. More. So, yeah. Yellow foul. Jag vill ge kredit till Montreal. Bra comeback. Så ja. Lovely about it. Toronto, Matthews och Marner. Montreal, Petrie, Toffoli och Drouin. Nästa match. Imorgon. Familjedagen mot Ottawa. Stora nyheter. Joel Thornton spelar imorgon kvällen mot Ottawa. Så det är bra. Och det är allt för denna videon. Tack så mycket för att du tittade. Klick likt, prenumerera, kommentera nedanför. Och vi ses imorgon. Goalies go.